Who put the bomb in the bomb in bomb? Who put the bomb in the ramble ding dong? Who put the bomb in the bop chip bop chip pop? Who put the bomb in the ramble ding dong? Who was that man who sent this bomb? Ja, det kan man fråga sig. Men på onsdag då smäller det. Då kommer bomben att brisera från olika håll och kanter. Det kanske blir en sån här splitterbomb, vad vet jag. Men jag ser fram emot den här bomben som ska brisera. Och jag tror att det är många med mig som vill se fram emot detta och längtar efter det här. På onsdag, då skulle Tim släppa den här bomben, vad jag vet. Sen kanske det är fler som gör det, det vet jag inte. Men hur som helst. Det ska bli väldigt intressant att se. Jag fick idag genom Facebook en liten filmsnutt som visar CB med familjen var på en festtillställning. Det var tydligen en präst som fyllde 60 år som de firade. Det var fullt av folk, kvinnor och barn och Christer Begander tittade in i kameran och han stirrade med ögon som var så klot. Alltså jag har aldrig sett så stora ögon på Christer någon gång. Han såg väldigt avslappnad ut tycker jag. Ja, han var spänd i ansiktet och stora ögon han tittade in i kameran och hans dotter stod där och vinkade. Och jag kan undra om han har blivit hjärntvättad där inne i det här prästerskapet och där hans fru då håller till. Jag säger inte att det är så, jag bara undrar om det kan vara så. För att den blicken han gav Christer, det var häpnadsväckande att se. Alltså, det var skrämmande tycker jag att se den blicken. Jag har aldrig sett han titta på det viset. Och de höll på där och sjöng och de firade och... Och vad de säger, jag säger inte att det är så, men de påstår att det är Rovana, eller vad hon heter, hans fru. Att detta var på hennes kanal, tydligen YouTube-kanal, som de hade visat det här. Jag fick det tillskickat med det på Messenger, så det är inget jag påstår. Jag fick det därifrån och såg filmen, va? Så att det var inget konstigt med det. Men det var lite underligt att se den blicken från Christer och han så tycker jag så ganska välmående ut för övrigt tycker jag. Men det kan ju vara ytligt bara, det är inte så säkert att det kanske är så som det ser ut. Det är ju inte alltid det ser ut som det är och är som det ser ut. Men jag hoppas ju att han mår bra, det hoppas jag, men jag tycker att han har betett sig väldigt underligt tycker jag från det att han försvann efter flygplatsen när han pratade med kapten och styrman där på flygplanet. Efter det så var han ju borta. Och det är ju många med mig som undrar vad som har hänt och vi ser fram emot det här på onsdag med spänning faktiskt. Jag gör det. Det ska bli väldigt spännande att se. Ja. Det är väl ingen risk att spekulera i förväg heller vad som har hänt och inte hänt, utan det är väl bättre man tar det när det kommer på onsdag. Har en känsla av bara en inre känsla hos man själv att man kommer nog att bli väldigt besviken tror jag. Jag har en känsla av det. Att det är någonting som inte stämmer. Men vi får väl reda på det då hoppas jag. Jag ska inte gå händelserna i förväg, det var mina egna funderingar bara. Men att det är något skumt, det tror jag definitivt. Det tror jag verkligen att det är. Det är några hundar begravna både här och där tror jag som behöver grävas upp. Och på konstgjord andning kanske. Och återupplivas, jag vet inte. Vi får se. Så är det. Idag är det söndag. Det är trist väder ute, gråmulet och så, men det blåser ju inte i alla fall och det är inte kallt heller speciellt, så att det är ganska skönt faktiskt. Ja. Och jag gör inte så mycket som jag gör inte mer än jag brukar göra. Och det innebär att jag gör så lite som möjligt.
Jag gör precis det nödvändigaste bara. Och ja. Och jag har fått in pengar till fåglarna nu, mina vänner, så ni behöver inte swisha pengar nu. Jag har fått in 900 kronor, så det är nu 900 spänn, och det räcker ett bra tag nu, så nu behöver ni inte skicka mer pengar för tillfället. Jag ska köpa tallbollar, sån här hink med 50 bollar eller vad det är. Jag ska köpa det och fågelfrösäckar då. Men det blir pengar över. De pengarna kommer jag ju använda till detta, de här 900 kronorna. Det kommer ju räcka länge. Så att jag bugar och tackar er allra ödmjukast, ni som har skänkt pengar. Och fåglarna pippar. Nej, men piper menar jag, sa fel där. Man pippar, har de väl gjort i somras kanske, men nu piper de och tackar. Och kvittrar och tackar, skulle jag säga. Det gör de, de är väldigt glada. Jag ska hänga ut mina fågelstationer och mina matstationer, rättare sagt. Jag ska köpa nötter också, ifall det kommer ekorrar, så de kan få lite nötter också, skalade nötter. Ja, det ska jag göra. Så jag tackar så hemskt mycket för bidraget, och som sagt, vad pengarna finns på ett speciellt konto, fågelmat heter det. Och de kommer jag använda med omsorg, ska jag tala om för er. Ni behöver inte vara oroliga. Jag kommer att köpa fågelmat och ingenting annat. Det var en i chatten som ondgjorde sig över att jag tyckte att jag bad om hjälp till fågelfrö eller fågelmat, rättare sagt. Det var en person som ondgjorde sig över det och tyckte att det var att gå över gränsen och så vidare. Det kan man betala själv. Jo, men jag lägger pengar själv också till fågelmat. Det är inte bara att jag tigger till fåglarna. Jag lägger faktiskt pengar själv till både fågelmat och kattmat här till svarten och så vidare. Så det jag lägger min egen del också, så jag inte tror att bara att jag ni betalar eller ger. Jag ger själv också mina egna pengar, självklart. Men det blir ju dyrt i längden och då kanske man behöver lite hjälp. Så att, men jag betalar själv också, men det var ju en som ondgjorde sig väldigt mycket över det då. Och den personen vet ju inte hur mycket jag lägger, både vad det gäller kattmat och fågelfrus. Det har ju inte vederbörande någon aning om, men hon spydde sin galla över mig och tyckte att det var ovärdigt. Och det var, ja, det vet allt vad det var. Och det får personerna gärna fråga, tycka naturligtvis, man har ju rätt att tycka det, att de tycker att jag är en idiot också, det får man också tycka om de vill det, det är helt okej. Okay. Om man bra av det och tycker att jag är en idiot, så tyck det då, då jag vill ju att alla ska må bra, och kan jag bidra med det då, att jag är en idiot, då är jag det, då ställer jag gärna upp på det. Så är det. Men jag tycker det är lite barnsligt att hålla på och säga så till mig om det här med att jag bor om pengar till fågelmat och så vidare, men ja. Det måste finnas någon som ska klanka och gny, och alla ni som tittar på mina videor till exempel, som gör tummar ner, så fort jag gör en video så är det tummar ner. Kan ni inte ta den tummen och köra upp den i röven istället och åka på armbågen åt helvete mer istället? För har ni inget roligare att göra än att bara tumma ner på varenda jävla video man gör? Oavsett vad det handlar om, så är det alltid tumma ner. Jag vill uppmana er, skaffa er ett liv istället för helvete. Skaffa ert eget liv, eller kör upp den där tummen i röven och åk på armbågen åt helvete istället. Den är ju här hemma, ni som håller på att fjanta så. Eller skaffa en egen kanal. Det går bra det också, men det vågar ni väl inte göra. Ni är så fega. Och alla ni som kritiserar och håller på, ni vågar oftast inte sätta ur er eget namn. Ni har andra alias bara, men ni kan inte visa era namn. Jag tycker det är så jävla ynkligt. Kan man inte visa sitt namn och stå för det man säger och gör, då kan man hålla käften, tycker jag istället. Jag tycker faktiskt det. Då behöver man inte öppna munnen, alltså, om inte man kan stå på det man säger och tala om att mig vet ni vad jag heter. Jag heter Hasse Johansson. Och det är ingen konst med det. Och det jag skriver och säger och jag lägger ut på video och YouTube, det får jag ju stå för. Självklart, och det gör jag med. Och jag säger inte att man ska älska alla. Det går inte. Man kan inte älska alla. Det går inte. Det räcker att titta på Israel och Palestina och där nere i Gaza. Hur de hatar varandra, och det ser man här i Sverige också.
de demonstrerar de här dårarna här. Och hem istället och bygga upp ert eget land och försvara ert eget land istället för att stå här och gapa och vifta med era jävla palestinaflaggor och skit. Och hem era jävla ynkryggar istället och gör era plikt istället mot ert eget land. Men det vågar ni inte. Det här går det bra att gapa och skrika. Det går fint. Och inte bara här i England och överallt vad ni håller på. Inkryggar det tycker jag. Och hem och visa istället att ni vågar försvara ert land. Nej, det vågar ni inte. Men det går bra att stå här och gapa och skrika. Det går bra. Ja, och vifta med era förbannade flaggor. Ja. Ni hör inte hemma i det här landet Sverige. Ni ska inte vara här tycker jag enligt min åsikt. Ni ska inte vara här om inte ni kan sköta er och anpassa er. Ut med er då, åt helvete med er då. Så tycker jag. Ni så sköter er, visst, det är inga problem. Jag har inga problem med det. Så är det. Det var lite hetska ord och hårda ord, men det är ärligt menat. Jag menar precis vad jag säger och tycker. Absolut, jag står för det. Sen får ni tycka vad ni vill om det. Åsikter får man alltid ha. Absolut. Med dessa ord, mina kära vänner, som inte har några spänner, då kommer det kanske lite vänner. Men ni får ha en fin söndag allihopa. Ta väl bara på varandra, var rädda om varandra och glöm inte att prenumerera på kanalen. Jag tjatar om det varenda då. Eller varenda gång jag gör en video, glöm inte prenumerera på kanal om ni tycker om det. Det vill säga, gör ni inte det så skiter ni i det. Absolut, det är frivilligt, det kostar ingenting. Men ni som vill prenumerera, varmt välkomna på min YouTube-kanal. Sheriffen i Angered. Tjingeling.